Välkomna att fira gudstjänst här i Oxnehoga kyrka. Idag är den femte söndagen i påsktiden och tema idag är att växa i tro. Och vi börjar vår gudstjänst i Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Se hur morgonen slösat med glittrande dag över yrvaken grönska igen, och hur solen förgyller med renaste guld varje blad, varje gren, varje strå. Se hur knoppar som vilade sömnigt igår börjar sprängas av lust och av liv, och hur andmamman vaktar på sina små, det som dyker i lek och i kiv. Ana skapelsens djupa motiv, för du väcker min längtan med skapelsens skönhet, en skönhet som uppfyller hela min själ, och du stämmer mitt inre till jublande lovsång, en lovsång till dig Gud som gjort allting väl. Följ med dansen som ordnats i himmelens sal mellan molnens och skyarnas prakt. Varje fågel sig svingar med livets fröjd upp i frihetens vildaste jakt. Skapar livsglädjens djupaste makt, för du väcker skapelsens skönhet, en skönhet som uppfyller hela min själ, och du stämmer mitt inre till jublande lovsång, en lovsång till dig Gud som gjort allting väl. Livet som spränger, pulserande tränger, tecknar skapelsens skönhet, en skönhet som uppfyller hela min själ, och du stämmer mitt inre till jublande lovsång, en lovsång till dig Gud som gjort allting väl. Jag läser av första Johannes brevet kapitel 4. Detta är kärleken. Inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son som försoningsoffer för våra synder. Mina kära, om Gud har älskat oss, så måste vi älska varandra. Ingen har någonsin sett Gud, men om vi älskar varandra är Gud alltid i oss, och hans kärlek har nått sin fullhet i oss. Han har gett oss sin ande, och därför vet vi att vi förblir i honom och han i oss. Vi har sett och kan vittna om att Fadern har sänt sin son att rädda världen. Om någon bekänner att
Jesus är Guds son, förblir Gud i honom och han i Gud. Och vi har lärt känna den kärlek som Gud har till oss och tror på den. Gud är kärlek, och den som förblir i kärleken förblir i Gud och Gud i honom. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Den blida vår är inne och nytt blir jordens hopp. Ny fröjd får varje sinne, nytt liv får varje knopp. Hur livligt solen strålar, hur majestätiskt mild. För dödliga hon målar, och dödlighetens bild. Ur sky, ur luft och lunden, vi fågelsången hör. En skir Guds skapar under, våren är här, och det är härligt. Jag älskar våren. Även om de här dagarna har varit lite kallt. Men blommorna på marken, och det är jättefint. Jag gillar mycket att plantera. Att jobba lite på trädgården. Jag har planterat ibland potatis, och andra gången har jag planterat blommor och också tomat. Så jag har här några tomatfrö som jag vill plantera. Och jag har här också lite jord och en kruka. Och jag har här också en liten spade. Så jag tänker att jag ska plantera de här frö här. Och mitt önskan är att de ska växa, att de ska bli en stor planta, som de här tomatplantorna som jag har här, de har redan vuxit, och de kommer att ge en liten frukt, tomatfrukt. Och jag har redan tidigare smakat dem, och de smakar jättegott. Men för att de ska växa, de behöver lite näring, och de behöver vatten, och de behöver lite sol. Rubriken idag är
att växa i tro. Att växa i tro. Och jag tror att vi kan jämföra vårt kristna liv som med en planta. Med en liten, kanske tomatplanta eller någon annan. Eller med en blomma eller med en trä. Men också någon som ger frukt. Vi har fått ett frö i vår dop. Prästen i kyrkan sa, jag döper dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Och vi fick där ett frö. Ett frö som vi behöver odla. Som vi behöver ge den lite näring, lite vatten. Och när vi tar fram den frö som blir som en gåva som Gud har gett oss. Och vi skapar en relation med Jesus Kristus. Där kommer in vår tro och vår tro kommer att spela en stor roll i hela våra liv. Vårt kristna liv är som ett frö som behöver också näring och behöver vatten. Vilken vatten? Jag har några tips till er. Du kan kanske tänka på det. Om du till exempel läser lite mer Bibeln. Där får du lite näring. Där kan du lära känna Jesus Kristus lite mer. Om du ber, du skapar en relation med Gud. Du skapar en relation med Jesus. Gemenskapen är också viktig med andra personer i kyrkan eller utanför kyrkan. Men framförallt, det som är det viktigaste är kärleken. Texten idag säger att den största som finns är kärleken. Kärleken till andra människor och kärleken till oss själva. När vi älskar varandra, Gud är alltid med oss. Vi behöver kärleken för att kunna växa i tro. Vårt kristna liv är som en växt som också behöver kärleken. För att ge frukt behöver den växten näring, sol, vatten. Och det är samma sak med vår kristna liv. Men framförallt, det behöver mycket kärlek. Och vi kan ta emot den kärlek som kommer från Gud och ge den till våra nära och kära, till våra vänner, till våra personer som finns omkring oss. Att växa i tro. Välkommen åter snälla sol som jagat nordanvinden. Nu har du sovit sen i fjol och vaknar röd om kinden. Värm upp vår jord så växer råg och fyller bondens lada. Värm sund och vik och vind och våg så får vi gå och bada. Välkommen åter snälla sol, lys över land och vatten. Nu klingar sång, nu stäms fiol, nu dansas hela natten.
som jagat nordanvinden. Nu har du sovit sen i fjol och vaknar röd om kinden. Varm upp vår jord så växer råg och fyller bondens lada. Varm sund och vik och vind och våg så får vi gå och bada. Välkommen åter snälla sol, lys över land och vatten. Nu klingar sång, nu stäms fiol, nu dansas hela natten. Vi ber kyrkans förbön. Gud, vi tackar för livet vi lever och för solen som skiner. Vi ber för alla som är sjuka. Vi ber för alla som är ensamma. Vi ber för alla som har drabbats av pandemin. Vi tänker särskilt på våra bröder och systrar i Indien och Latinamerika. Vi ber också för vår församling och vi tackar för att ljuset har kommit tillbaka. Och vi ber tillsammans den bön som vår Herre Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Guds Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.